Wow, vad roligt det är att vara i en Elgiganten butik och hitta lite nya prylar. Hoppsan, vem hade kunnat ana att vi skulle hamna i en Elgiganten butik och måste överleva här och övernatta en hel natt? Här inte jag, men kanske du. Häng med! Jag hade koll på det. Hur då? Oh. Martin Bum ska överleva på Elgiganten i natt. Han ska göra allt som man inte får göra på Elgiganten öppet i natt. På Elgiganten i natt. Hallå? Hej, vad kul att ni ville förstå min låt som var där precis om att jag ska överleva en hel natt på Elgiganten butiken och det kommer hända många sjuka saker. Vilken tur att jag tog med mig all min överlevnadsmat. Nu ska vi se vad som händer här borta. Men titta. L53. Fan, är ni här boys också? Vad gör du här? Jag ska överleva på Elgiganten alltså. Jag är Pringles Rör, min fjärde. Jaha, du har med sig egen överlevnadsmat. Har du också med? Mm. Det här då. Minus 0,5 gram protein per chip. Vi kommer kunna överleva en hel natt här på Elgiganten. Men vad ska vi sova då? Nu har fixat. Jag... Oj! Nu har sängar det. Kom, vi kan gå den här vägen. Ta inte den här sängen bara. Okej. Bara gör inte. Vad har han gjort med den? Vad ska vi... Hur vet du? Ja, jag kan förstå att det... Det här ser ut som jag kan sova här. Ja. Vill jag testa eller? Kanske. Ja, förbannat här. Skönt. Du, här kan man sova gött mellan headset och sånt. Va? Eller? Här! Ja, titta! Det betyder att vi ska övernatta en hel natt på Elgiganten och det kommer hända sjuka grejer. Så om du tänkte klicka bort från den här videon kan du stanna kvar här. Du kan hänga med här nu i videon och se när vi hittar på roliga saker och överlever en hel natt på Elgiganten. En hel natt på Grillalten. Hej, välkomna. Minut nummer 15 av överlevnad i Elgiganten butiken. Vi sitter här, hungrar snart ihjäl. Så vi har värmt på lite korv här. Om du kommer lite närmare kan du se. Eller vi håller på att värma korv. Och det som är bra med den här korven är att man kan äta korven. Men sen kan man också dricka spat. För jag har med mig den här. Bullens varmkorv Life Straw. Så den tänker vi att vi ska smaka liksom, så att vi får alla nutritions vi behöver. Svinhungrig har varit hur länge som helst nu. 15 minuter alltså. Det är minst 2 bullens per timme snackar de om. Så att det är liksom... Vilken jävla bil! Åh jävlar! Vad har du gjort? Jag tittar bort det! Jaha, men det är nu... Jag kommer här. Ja, då mina damer och herrar, då är det dags för folk i start. Och då är det dags att köra igång. 3, 2, 1, wow, jag hoppas inte att det är någon som kommer och åker skoter här mitt i Elgiganten butiken på natten. Det hade jag aldrig kunnat förstå. Ja. Ja. Var ska han någonstans? Vänta. Åh oh, jävlar. Hur fan? Ta honom. Och det här var den sista gången jag förstod Hult. Ja, oh, wow. Fan vad naturligt vi går. Här är vi i Elgigantens köksavdelning. Men jag tänker, Morris, vi kanske borde kolla in lagret här också, va? Ooh, spännande. Ja, jag måste tvätta skorna. Jaha. Vad mörkt det är här. Har du alltid haft långt hår? Vad fint det är. Jag ser ingenting. Här, ta en sån här. Ja, tack. Kom nu så hämtar vi Peter samman. Okej. Okay. Den ska vara här någonstans. Min ficklampa är så dålig. Ska inte vi vara ensamma här? Det ska vi vara. Följ med mig här. Och var tyst. Du kan vara tyst.
Vad håller du på med? Nej, det började klia så himla mycket, så jag vet inte vad... Wow! Du är inte sjuk, eller? Nej. Nej. Vad var det? Shh, följ med mig. Fortsätt utan mig! Nej, vi har gått då till. Kom igen nu, kom här. Okej. Där, hållet! Bumbi! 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 Vart har du varit någonstans? Jag vet inte. Men jag hittade den här. Snyggt! Nu drar vi härifrån. Okej. Okay. Ja. Här! Men öppna då! Vad fan, hej. Hej. Vad har ni varit? Jag vet jag inte. Och jag hade någonting här i min famn, men nu är vi typ på något annat. Okej. Okay. Har du haft kul? Nej. Nu är det så här va, vi kokade en massa bullens korv förut, men vi måste ta vara på allting. Inte bara korven, utan det finns ju det härliga spat i här också. Och jag har ju med mig min life straw, så då tänker jag att då kan vi utnyttja det som finns här i. Ja, men det är bra här. Det är många vitaminer och nutriner. Fy fan. Jag tänker jag spara lite sen också. Vi ska ju vara här hela natten. Alltså, jag har gått hungrig väldigt länge. Fan, jag hoppas att det finns någon mat här någonstans. Jag bara kolla här. Oj, en Billys Taco Supreme. Den får du. Jag kollar lite här också. Åh, nej, men vad fan. Billys King Kebab. Den lät King och Kebab. Det här är något nytt. Ja, ser du pommesen eller? De är jävligt lökiga alltså. Alltså jag ska säga så här, jag tror de kommer vara hur crisp som helst. Okej, jag tar ett bett här nu, ska vi se, från King Kebaben. Korvspadet var bättre. Man kände inte att det var pommes eller så. Men det var ändå lite nice jalapeno i. När så var det jalapeno? Jalapeno var det faktiskt. Det kunde ju aldrig ha förstått att det skulle vara här vi kom och gick. Nu är det något lur på gång här. Alltså... Hör. Det knackar, hör du. Vem? Ser du runt hörnet här? Häng med, alltså om ni aldrig har sett ett spöke förut så har inte vi det heller, för vi bara låtsas men häng med. Vänta! Ska vi ta han? Ja. Åh jävlar! Jag tror jag fick han. Ja. Elgigant. Ja, du måste ha fått den för ny Night Vision. Ja, det är ju så. Ja. Elgigantens spöket är besegrat. Alla ni som vill komma och handla, ni behöver frukta ej mycket mera, för han är borta. Ja. Eller den. Ja. Ja, jäklar anamma. Här har man sömn snart. Fan, jag är trött. Vi har varit här nu väldigt länge och det är väldigt sent. Det är dags att sova. Vad vill ni veta hur sent det är? Halv fyra. Halv fyra är klockan.
där vi ska sova nu. Och om du inte tror att vi faktiskt sover här på Elgiganten, så kan du ju visa Hult här nu. Du kan ju gå och se att vi faktiskt är i en Elgigantenbutik som är tom. Godnatt! Hej. Jag springer runt här i mjukisar. Jag hade inte gjort det ifall vi fejkade den här övernattningen. Titta, we're still here. We are here. Och nu blir det sleepen. Godnatt. God morgon. Klockan är 07:55. Jag har sovit snart härliga 2-3 timmar. Kommer man komma ut här snart kanske? Det vet inte jag, men vi får fråga någon. Kommer vi komma ut här snart kanske? Rör på tangenterna. Hur många timmar har du sovit? 11. Fan, går det ihop? Ska vi försöka hitta någon frukost innan vi tar oss ut från den här fantastiska butiken med grymma deals? Ja, jag har hört att det finns drickyoghurt i en kyl. Nu har de vaknat. Look at this dude. Completely woke. Jävlar vilket knick det var. Nu kan vi överleva tills de öppnar. Jag vet inte när det är. Hallå, Bing Chilling. Hej. Bing Chilling. Bing Chilling? Han är en chilling. Du, glöm inte att lämna filmen. Ja, nej. Det här är ju som att ge en tumme upp på den här videon. Här är en jäkla tumme. Tack. Nu går vi ut. Det är så pigg ut. Fan vad kul vi har haft det. Titta, Morris här också. Han har också sovit. Jag kan inte prata. Nej, det är fan helt slut. Så att om ni inte trodde på att vi sov den här gången på Elgiganten, då kan ni tro om. För det gjorde vi. Tack så mycket för att ni kollade på när vi såg över på Elgiganten. Vill ni se någonting annat som jag och Morris har gjort? Kan ni klicka typ här, va? Eller? Ja, det är väl bra. Ja, okay. Och sen så kan ni klicka här nere om ni vill se någonting helt annat. Ja. Tack. Ja. Och så hörs vi nästa gång vi hittar på något så här dumt. Ja. Hej då. Hej min pappa. Jag hoppas du tittar.